Hej och välkommen till min kanal igen. Och förresten, god morgon på er. Klockan är 10, men jag vaknar i klockan 7 och klockan är 10. Bara ni vet, jag brukar vara långsovare på sommarlovet. Så... Jag har inget liv. Jag kollar på YouTube i 3 timmar. Det är mitt liv. Förlåt, det har inte jag varit så jätte... Ja, jag har inte varit på YouTube så mycket. Jag har inte lagt upp på några videos på 3 månader ungefär. Men det är bara för att jag inte orkat att vlogga. Men det är därför inte jag har... Ja, vloggat. Det är för att jag inte orkat och sånt där. Och när jag åkte bil, det var från när jag skulle vara uppe i Stockholm. Och då egentligen skulle jag vloggat, men orkar inte. Jag vill vara med min kusin. Men det är därför. Nu ska jag gå ner från min säng. Och min säng är lite högt upp. Och jag kockar. Jag kan bara till den när det skor. Sen har vi haft utmarknaden, men det var förra helgen. Nu ska jag ut och gå lite i trädgården och inte gå in i mitt hus. Så vi ses när jag är ute. Jag kommer fan dö nu. Nu ska jag ut. Sett på solen så. Jag har faktiskt inte varit ute någon gång idag. Solen skiner. Jag är på väg att dö. Och förresten, ni såg kaosvloggen av mina förra glasögon. Mina förra solglasögon. Sänder. Men nu har vi köpt nya. För annars skulle jag fan dött. Men när man glider av jättemycket, så bara... Alltså allvarligt. De glider ner så mycket. Och jag är... Men så jag ska kolla lite runt här. Nej. Nej, jag har inget liv. Och för att jag måste redigera den här videon för att ingen ska... Vi ska gå till ett ställe som är ungdomsgården som är exakt jättenär mig. Sen är det här trädet som ingen får hugga ner. Som man lyfter. Ja, nu är jag vid det här trädet. Så här ser den ut. Och den här får man tydligen inte hugga ner. Det här är någonting som man... Jag glömde bort vad mamma sa, men så det var någonting som... Ja, säger... Hur möjligt den är och sånt där. Men det är typ bara det. Sen är ju ingenting mer. Om det där trädet, men... Ja. Så tydligen får man inte höga ner den där. Och jag bor skitnära. Där borta bor jag. Alltså mullhyttan är jättestor, men alltså det måste säga att det är inte... Jag har faktiskt sagt en gång att det är liv. Men det är ju samhälle. Och här var det vått. Det är ett samhälle för att det är väldigt mycket som är här. Men det är typ det jag vill säga. Men jag gillar att bara gå ibland. Ibland bara vill jag bara... Men faktiskt på torsdagen tror jag. Då hade jag ingenting att göra. Då cyklar jag jättelångt. Med min mamma och min lillebror. Ända till fågeltornet här i Mullhyttan. Ja, det var torsdag. Var det. Men nu börjar min video bli lite för lång. Så, bye. Vänta, vad gör jag för något? Vänta, spela upp det igen. Varför gör jag så egentligen? I never spoke. Now I gotta watch my mouth.